Här är övervakningsbilderna från Knutpunkten bara minuterna innan det uppmärksammade mordet på en 27-årig man som i början av september sköts till döds på taxiparkeringen utanför Knutpunkten mitt i rusningstrafiken. På bilderna som används i den pågående rättegången kan man se hur 27-åringen strax innan han blev skjuten förföljer de två misstänkta gärningsmännen ut från byggnaden. När skotten avfyras utbryter panik bland det femtiotal personer som blivit vittnen till händelsen. När ambulans kom till platsen var 27-åringen avliden. Fem skott hade avfyrats, var fyra var direkt dödande.